Med sorglig blick på rock och inte knuttan av någon roll. Då startar jag ett band, jag ställde mig på scen. Publiken tjoade och simmade i galen omsken. Skapa kaos, jag bara ger och ger och ger och ger. Ja, ja, skapa kaos, jag har ju inget privatliv mer. Men kan man få vara ensam? Jag tror att det är han. De galna flasen hittar mer, chilla lite grann. De snor min rock, de spelar roll. Men huvudet, jag har nästan ingenting med håll. Skapa kaos, kan ni bjuda på en smula luft? Ja, ja, skapa kaos med rock'n'roll i berätt så tufft. Grabben, kan du ta ner mobilen? Du stör inspelningen!